Nu buggade den bort. Tillbaks. Ja, tjena Kasper. Tjena. Vad vill du då? Men man kan inte ta Kasper på fullt allvar heller för att oftast så spelar han dum. Och de flesta gångerna så undrar man om man verkligen är dum på riktigt. Ja, det har man ju undrat ibland. Vad fan? Aha. Spotting outline. Ja, ah, där. Trees den. Var är du nu, Freddy? Aha, okay. Jag... Ja, men då kan jag nog fatta. Jag är hemma. Ja, men vilken barna? Ingen. Hey. Om du vill knäppa en diamond så hittade jag en här borta. Jag skiter i vilket form. Får den där jävla dö... Alltså... Nej, jag tänker inte ta några högre än 7 och 8 för att 9 vill jag lämna till dig. Gör vad ni vill, jag bryr mig inte. Ta mitt hus också. Eller min lägenhet. Men vad fan.
Varför blev du på dåligt humör? Därför att jag är trött. Jag har ont i kroppen. Men går lägg dig då. Jag ska. Oj! Nu sköt du igen! Jo, det är andra gången idag när någon trävlar till ett tält. Och den människan skjuter med sitt gevär. Tänk ut bugget. Men alla djur, alla de djuren som var nu har varit lite rädda. Inte för att jag gör någonting, för jag vet inte den sortens djur vi skulle skjuta. Men det är inte bara ett ljudbugg i sig, utan det skrämmer faktiskt alla djur. Grabbar? Grabbar? Ja. Vad är de? Ja, det är lite problem här. 8-9 vargar. 10 vargar. Varg! Det är problem. Kom, det är fucking problem. Ja. Ja, precis. Ja, precis. Bara. Ja, Olle, ja. Bara, vad är de? Bara, var kom du ifrån? Bara, vadå, vad är de? Det är väl nog kvarglömt. En femma. Vadå? Jag tycker inte om att bli blöt. Men du blir ju inte blöt. Du står ju under ett... Vad är det för något? Ett sånt fjollparasol som Stockholms fjöla spänner upp sånt där regnet ska ställa till frisyran på hon. En tvåa. Jag en låter tvåa. Ju precis som Svenne med, alltså det är ju det som är det sjuka. Jag hittade inte dig, men alltså det var på typ en liten unge så här som alltså som liksom som typ hade en sån här mekanisk leksak framför sig, och så gick den och så spelade den Rock and Robin. Och så var det en kanin då. Och så sen så hade ju ungen ett gosedjur då, och så han skulle ju kasta den här på kaninen, och så gick kaninen emot leksaken då, och den här leksaken låg ju face down ass up ju. Resten kan ni klura ut själva. Då när kaninen väl kom fram så såg det ut som någonting helt annat. Redan uppe i 4700. Oj. Du, Karlsson, ta inte i så du sprick nu bara. Se vilken jävla rosa fläck det är där jag står då. Ja, dröm då du snark. Ja, jo, det vart ju en skaplig igen. Rasmus, jag kan det här med. Olle, sluta lek med radion. Ja, men stanna där du är då, gubb fan. Jag kan komma ikapp dig någon gång. Jag bara springa. Jag pinner ju för fullt. Ja, men sen så det här med oväder då, alltså precis där i starten, som där bara, Sven-Erik, är du redan uppe? Jag var tvungen att åka bort med klimtar så jag kan se hur långt oväder har kommit. Det bråkas så förbannat i ledan. Oväder? Det blir stormor, och då menar jag inte någon liten bris som ställer till frisyran på en pjäxträps Casanova. Jag menar en persk jävla storm som går fram som en pissmaskin i en hemslöjdsbutik. Och det vet du. Jag känner till kroppen. Lys inte på någon skrivbordsmetrologan som får vår som. Då när du känner till kroppen så vet du. Försök inte förstå, försök inte förklara. Det är till gjort lite med orden i onöda. Se till att parkera snyggt nu. Ja,
Det är snyggt. Jag gick över till Thailand, jag blev lite nyfiken på vad jag gick. Jävlar! Åh jädrar! Där flög han! Ja. Ja, hoppa! Ja. Åh jädrar! Oj! Jävlar! Ja, det är då.